försäkringsskydd tjänsteman. Är du anställd som tjänsteman på ett privat företag med kollektivavtal har du ett antal försäkringar via jobbet. Det är värdefullt och ger dig extra trygghet både under och efter arbetslivet. Om du skulle bli sjukskriven en längre tid kan du få extra ersättning via ITP sjukpension. Ersättningen kompletterar den sjukpenning som Försäkringskassan betalar ut. Skulle du råka ut för en olycka så finns trygghetsförsäkring vid arbetsskada, TFA. Försäkringen ger dig ersättning om du skadat dig på jobbet eller på väg till och från jobbet. Om du förlorar din anställning kan du få hjälp genom omställningsstödet att söka ett nytt jobb eller att börja studera. Dessutom kan du som fyllt 40 år få en ekonomisk ersättning, avgångsersättning AGE, som kompletterar A-kassan. Du omfattas också av en tjänstegrupplivförsäkring, TGL, som kan ge ett skattefritt engångsbelopp till din familj om du dör innan du går i pension. Din arbetsgivare sköter den mesta administrationen för att du ska få rätt ersättning. Men om du drabbas av en arbetsskada ansöker du själv enkelt hos AFA Försäkring.